När jag fick veta att Retro Studios arbetar på ännu en Donkey Kong-titel fick jag blandade känslor. Å ena sidan gillar jag verkligen Donkey Kong Country Returns och tycker det är ett av förra generationens bästa plattformsspel. Å andra sidan kände jag att jag hellre ville se dem sätta sin prägel på en ny franchise, som till exempel Star Fox eller F-Zero. Och kanske hade det varit bäst så, för det känns som att Retro Studios egentligen inte hade tillräckligt mycket kreativitet kvar för att fylla ännu ett Donkey Kong-spel. De nya inslagen är extremt få, nästintill fullkomligt frånvarande. Det finns några enstaka moment som skänker spelglädje, som när de klassiska rälsbanorna vrids upp en nivå. Men mestadels har man bara återvunnit sämre versioner av gamla idéer. Både bandesign och gameplay känns oinspirerat och väldigt basic, utan att överraska och knappt underhålla. Jag får samma känsla av Tropical Freeze som jag fick av Donkey Kong Country 3. En känsla av att det egentligen är ett gediget hantverk som vilar på sina föregångare, men helt utan det där lilla extra som krävs. Kontrollen är fortfarande trög, speciellt i en bandesign som allt för ofta kräver snabba, flexibla manövrar. Det är synd att Donkey Kongs vänner än en gång bara fungerar som power-ups single player. För det hade varit en fröjd att få spela igenom det här spelet som den snabbare och mer lättstyrda Diddy Kong. Utmaningen är fortfarande hög, men med små saker som underlättar lite för den som vill. Förutom fler checkpoints går det även att köpa prylar som ger lite övertag. Och som jag i alla fall behövde nästan hela tiden att sluta äventyret. I co-op är det nästan obligatoriskt att använda allt som du kan få tag i, då spelet är särskilt oförlåtande här. Speciellt superattacken som förvandlar alla fiender på skärmen till guldhjärtan, extra liv eller bananmynt beroende på vem din partner är. Tyvärr har bossarna fortfarande inga checkpoints och känns minst lika långa och utdragna som tidigare. Jag förstår inte varför jag måste spela igenom moment 1-3 för att en gång ta mig till moment 4 i bossfighten, vilket är momentet där jag faktiskt dör hela tiden. Jag har redan klarat de första momenten och blir enormt uttråkad av att hela tiden behöva spela om dem för att ta mig till moment 4 igen. En checkpoint efter moment 2 hade gjort bossstriderna mer uthärliga. Det enda som håller lika hög standard som Donkey Kong Country Returns är presentationen. Faktiskt så överträffar den till och med föregången med råge. Även om karaktärsdesignen är lika gräslig som när den krälade ut ur Rares fantasi, är miljöerna fullkomligt undersköna och imponerande. För att inte nämna musiken, med en comeback av seriens gamla Rare-kompositör David Wise. Det kommer utan tvekan vara ett av årets bästa soundtrack. Och det är liksom därför som jag orkar spela Donkey Kong Country Tropical Freeze. Det är den undersköna musiken och den underbara visuella estetiken som gör att jag står ut med den oinspirerade bandesignen, poänglöst föremålssamlande och en trög kontroll. Det är presentationen som lugnar mig när jag råkar rulla istället för att slå i marken för att jag inte hade stannat helt än. Eller när Donkey Kong inte hoppar tillräckligt snabbt för att spelets animationer inte hinner med i mina knapptryckningar. Eller när jag drabbas av några av spelets många, många billiga dödsfall. Donkey Kong Tropical Freeze är ett oinspirerat plattformsspel enligt A1-mallen. Efter 5 världar slår det mig att jag inte har ett dugg kul längre och att jag inte haft kul på ett bra tag. Att jag genomgått mer ilska och frustration än glädje och underhållning de senaste timmarna. Och om ett sånt här spel inte längre är kul, då finns det inte mycket kvar.